Hård kritik mot Kristallen 2023 slår larm bakom kulisserna om dramat tittarna inte får se, sjuk. Kristallen 2023 avgjordes med glitter och glamour under måndagen. Under den direktsända galan fick tittarfavoriter som Benjamin Ingrosso, Marco Irma och René Nyberg ta emot statyetter. Samtidigt skakas tillställningen av ett larm som gick ut inför sändningen. Orden i dagens media har blivit ett hett diskussionsämne. På måndagskvällen avgjordes årets Kristallengala, det svenska TV-priset där det senaste årets främsta insatser i branschen prisas. Årets upplaga var den 19:e i ordningen och sändes direkt från Cirkus i Stockholm under ledning av värdparet Mark Levengood och Kristina Petrushina, känd under sitt artistnamn Keyyo. I år var det SVT som sände galan som i någon mån är Sveriges motsvarighet till den prestigefyllda amerikanska Emmy-galan. Priser i 23 olika kategorier delades ut under galan, där årets manliga respektive kvinnliga programledare blev den stora finalen. Och det blev Claes Eriksson från SVT som stal showen när han tog hem statyetten framför TV4:s David Helenius. Han som så många gånger tidigare fått just denna utmärkelse, fick i år se sig besegrad av Musikhjälpen, programledaren och Leif Billy, profilen Eriksson. Samtidigt tog René Nyberg återigen hem priset i kategorin Årets kvinnliga programledare. I övrigt blev det mycket av en familjeaffär bland rubrikerna från galan. Dessutom prisades Marco Lehtosalo och hans mamma Irma för sin byggserie i TV4. Även syskonen Benjamin och Bianca Ingrosso fick gå fram och ta emot pris för sina respektive program under kvällen. Samtidigt som galans glitter och glamour sändes ut i etern, bubblar missnöjet bakom kulisserna. Stenhård kritik inför Kristallen 2023 larmet inifrån TV-branschen. Inför den stora direktsändningen hade nämligen TV-arbetaren Daniel Rosenqvist, som själv arbetat med flera Kristallen-nominerade produktioner, gått ut med en uppmärksammad debattartikel i tidningen Dagens Media. Under rubriken, vi som jobbar bakom kameran är inte bjudna, på Kristallen, reds annem, riktar han kritik mot hur TV-branschen är uppbyggd. Rosenqvist, som själv arbetat bakom kulisserna i TV-industrin i 6 år, beskriver vad han själv upplever som säkerhetsrisker i branschen, och ett arbetsmiljöarbete som inte kommer framåt. Han beskriver bland annat hur han gick med på att arbeta 14 timmars pass 10 dagar i rad för en produktion. Enligt Rosenqvist var det möjligt för produktionen att kringgå svensk lagstiftning eftersom programmet spelades in i Schweiz. Vi var alltså ute och jobbade mer än dubbelt så mycket än vad som hade varit lagligt i Sverige, 10 dagar i sträck. Schemat ändrades inte utan blev ibland längre, trots flera protester innan programmet. Flera av oss förklarade orimligheten i att vi skulle kunna genomföra våra jobb på ett säkert och bra sätt under dessa förutsättningar, skriver Rosenqvist i Dagens Media. Bröt ihop efter inspelningarna, strukturproblem. TV-medarbetaren beskriver hur han bröt ihop efter inspelningarna. På tåget hem från Schweiz, någonstans i Tyskland, brister det för mig och jag bryter ihop. Jag tänker på mina kollegor som bränner ut sig helt i onödan på grund av dålig planering. På kollegor som varit centimeter från att dö för att de ska ta ett bättre foto och på hur sjuk hela branschen är. Det är ett strukturproblem, skriver Rosenqvist. Läs mer, därför nobbade Lasse Åberg Kristallengalan, stjärnans egna ord om beslutet.
Han uppmanade i sin debattartikel samtidigt tv-stjärnorna som på måndagen fick ta emot priser på den glittriga galan att höja rösten för personalens skull. Så till alla er som inte är bjudna på galan, bli medlemmar och engagera er i Scenfilms tv-avdelning, vi behöver fler röster som hörs. Till er som ska på Kristallengalan, ta vår strid, för den är också er. Tills dess kan ni ta era kristaller och köra upp dem där solen inte skiner, skriver Rosenqvist.